Frida eller Anne-Frid. Frida är väl det du vill kallas? Ja, Frida är väl artistnamnet kan man väl säga sedan många år tillbaks. För Frida är det du är nu, för nu kommer du med en skiva, en singel som precis har släppts. Den första svenska på 21 år. Det stämmer. Vad får dig att ge dig in i musikbranschen igen så här med på svenska? Ja, det som får mig att ge mig in det är väl en längtan som har vuxit sig väldigt stark genom åren. Efter att man har varit engagerad väldigt mycket och mycket starkt i olika andra saker så är det ju så att så småningom tar det här över igen. Därför att det alltid funnits som en stor del i mitt liv. Och det innebär att när det blir för starkt då måste man kanske göra någonting åt det. Och därför så blev resultatet den här skivan. Efter många diskussioner om vi skulle göra det på engelska eller svenska så valde jag att göra det på svenska. Ja, det är också kanske lite märkligt. Du har ju med din bakgrund tillgång till en internationell marknad. Men det var just det jag inte ville. Du ville inte det? Nej, därför att jag tycker att det blir så stort. Och egentligen skulle jag inte vilja någonting mer än att spela in den här skivan och så slippa resten, om du förstår vad jag menar. Och då tänkte jag att åtminstone den skandinaviska marknaden är ju lite mindre. Så det handlar väldigt mycket om det, att jag ville hålla det lite mindre än om man skulle gå ut internationellt. Varför känner du så? Att du vill egentligen vill du bara göra musiken och skivan och sen... Därför att det är det som är det viktiga för mig. Det viktiga är musiken och få sjunga och jobba i studion, det som är det roliga. Hela den kreativa processen är den som tilltalar mig enormt mycket. Och det andra är just det här att göra intervjuer och förekomma i massmedia och det ska spekuleras hit och det ska recenseras dit. Det är inte av så starkt intresse, det är mera plågsamt tycker jag. Men det måste man ju också göra då eftersom man ger sig in i den här leken. Längst ner i roten på varje maskros är varje strävan likadan. De vill förökas lugnt och stilla. Även en blomma, en människa som jag vill leva varje dag i djupa andetag. Bilden som man fick av dig, Agneta, det var att du ändå kanske hanterade både media och cirkusen runt omkring på ett annat sätt än vad Agneta gjorde, som så öppet deklarerade att det här tyckte hon verkligen inte om. Ja, det jag tycker att när man nu var i det här, och vi var ju i väldigt många år i den här cirkusen som du kallar det för, så måste man väl också uppföra sig utanför skivstudion. Det här ingår ju med massmedia. Och jag vet inte om jag klarade det så mycket bättre eller sämre än någon annan utav medlemmarna. Jag tycker att Agneta klarade det också väldigt bra. Även fast hon kanske hade lite ångest för att delta i det så att säga. Men den här tiden med ABBA måste ju nu, när du ser tillbaka på den, ändå ha varit så speciell att hamna på världsscenen på det här sättet som ni gjorde. Vad har du för känsla när du tittar tillbaka på den tiden? Ja, känslorna har ju varit olika för att direkt efter att vi bröt gruppen så att säga så var vi känslan med ett avståndstagande från det vi hade gjort därför att det hade varit så intensivt under så väldigt många år. Så man kan väl säga att musiken på något sätt tystnade under 10-12 år så. Men när vi sen skulle sätta ihop material till vår ABBA-box, då var vi ju alla tvungna att lyssna på material återigen. Vad säger du? Då hade du inte velat lyssna under många år? Nej, det hade jag inte gjort. Jag hade valt att inte lyssna. Och då var det så underbart att konfronteras med den här musiken igen, som då hade legat undanstoppad under många år. Och upptäcka plötsligt någonting nytt, därför man var inte så nära det längre. Och upptäcka det att musiken är fantastisk och det Agneta och jag som sångerska gjorde där tycker jag är enormt bra. Och produktionerna som fortfarande står sig och så vidare. Men det har ju också visat sig med tanke på den enorma återkomst eller revival som vi har haft då med våra låtar. En helt ny publik som nu bara gillar det precis lika mycket som publiken gjorde tidigare.
Ja, det verkar nästan så med tanke på hur mycket vi har sålt igen och alla de fanbrev som man får från nya 13, 14, 15-åringar igen. Ja, det är rätt skojigt. Vad skriver de? Ja, de skriver ju det som fans gör i regel, att de tycker att vi är fantastiska, musiken är fantastisk och kanske att de tycker bättre om en av medlemmarna än de andra och så vidare. Så har det ju alltid varit. Och ber att få ett kort med en autograf på och kanske att man ska svara med en liten hälsning och sådär. I dagarna som sagt så kommer ju Agneta ut med sin bok. Det har kommit utdrag i pressen redan. Bland annat har hon skrivit om er relation, att ni inte hade en speciellt nära relation, att ni konkurrerade mycket på scenen och så vidare. Vad var din bild utav? Har Agneta skrivit det? I alla fall enligt de utdrag som har varit. Ja. Nej, vi konkurrerar. Alltså är man två tjejer som står på en scen, då vill man ju visa sig. Det är ju viktigt. Och konkurrensen ligger väl i det att man vill ha uppmärksamhet på scenen. Det är en ganska naturlig grej tycker jag. Men nej, så nära var vi kanske inte varandra, men det behöver ju inte heller betyda att vi inte tyckte om varandra. För att vi levde ju ändå ihop väldigt intensivt under hemskt många år. Och jag kan inte minnas att någon gång var något speciellt aggressivt eller ofördelaktigt som hände. Som jag tror att jag fick referera från en bok som nyss har givits ut om oss. Att vi alltid var osams, vi var de värsta ovänner. Kunde aldrig dra jämnt, och det stämmer absolut inte med verkligheten. Men det är klart vi var unga och som jag sa, man ville ha uppmärksamhet och i konkurrensen låg väl i det. Även när vi gjorde våra inspelningar. Men det tycker jag också var en drivfjäder någonstans. Det skriver hon faktiskt också. För att det skulle bli så bra som möjligt. Så jag kan inte se något negativt i det heller. Det blev ju ett sorgligt slut. Det blev ett ganska jobbigt slut med skilsmässor och att ni till slut också bröt det här samarbetet för att bli för jobbigt. Men det som finns kvar nu när man lyssnar på det låter ändå som att det är de roliga minnena, de ljusa minnena. Ja, fast slutet är inte sorgligt. Jag menar, det var ju inget slut heller, utan det var väl en början på någonting nytt kan man ju säga. Att vi skildes. Jag tänkte på skilsmässorna var väl inte... Ja, men det är ju inte slutet på någonting som jag ser, utan det är början på någonting annat istället. Och sorgligt har det inte varit mer än att det alltid är svårt att gå igenom en sån period. Men sen möts man ju som nya fria människor istället efter det. Och det tycker jag har varit positivt hela vägen igenom. Jag kan inte säga att jag tycker att det är sorgligt. Du, om du tittar tillbaka på den Frida som stod på scenen då och den du är idag, vem var du då tycker du själv? Då var jag den Frida jag var då. Det går inte att jämföra så, därför man blir ju äldre och man utvecklas ju och livet sätter ju sina spår på olika sätt. Tuff, frigjord, jag läste klipp från den där tiden. Det var många sådana där epitet som var kring dig medan Agneta fick helt andra. Jo. Men det här var ju, ska vi säga, epitet som media la på oss egentligen, eller som skapades. Därför att någonting ska ju skapas och det stämde ju i många bitar inte alls. För att jag menar, hur ska man kunna lära en känna vad en människa är eller vem en människa är genom att lyssna på en grammofonskiva och se bilder? Det går ju liksom inte. Utan det var väl mycket vi fick stå ut med som inte alls stämde egentligen med våra personligheter. Sen cirkusen vill ju alltid skapa en myt omkring personerna. Det var ju det vi råkade ut för. När jag läste på här innan jag skulle träffa dig så låter det, om man tittar på ditt liv, nästan som en sån här Askungesaga. Jag tänker på hur du föddes i Norge med ganska tuff uppväxt. Och du inte visste vem din pappa var, som alla trodde hade dött i kriget. En tysk pappa. Och sen så flyttade ni till Sverige. Du flyttade med din mormor. Och sen så blir du världsberömd och rik och så småningom hittar du en prins. Det låter precis som en riktig sån här fantastisk saga. Jag planerat det i detalj. Nej, det är klart jag förstår att det låter som en saga, men i grund och botten när man lever i livet som människa i det här livet som du berättar om, så känns det ju inte som en saga riktigt, utan det är mer det att försöka hålla en balans till allting som sker. Och ingenting är ju direkt märkvärdigt om inte någon annan gör det till någonting märkvärdigt.
för mig har de olika händelserna givit varandra så att säga. Och att det råkade vara en prins som jag blev kär i, det visste jag knappast om ifrån början ens en gång. Så det har väl inte haft så stor betydelse i titeln, utan det är mera människan bakom titeln. Vad har du för kontakt med Norge som ändå var det land där du föddes? Ja, kontakten har jag med mina släktingar. De flesta släktingar bor ju fortfarande kvar där. Och där har jag framförallt kontakt med en kusin till mig som är mig väldigt kär. Och det är väl egentligen det. Jag funderar någon gång på att jag kanske skulle åka upp till Narvik, i närheten av Narvik där jag föddes. Jag har inte varit där sedan jag var 13 år gammal, bara för att kanske se sina rötter igen på något sätt. Ja. Men det har fortfarande inte blivit av. Jag hoppas att det kommer att ske i framtiden. När det gäller dina rötter så förstod jag att det var ett oerhört starkt och gripande möte, för du hittade din pappa i Tyskland. Ja, det var väl egentligen så att han hittade mig genom min halvbror. Och på den tiden vi var aktiva ABBA, och det finns ett popmagasin i Tyskland som heter Bravo som skrev väldigt mycket om ABBA. Och i en av numren så fanns det då en poster på mig. Och även en historia om min bakgrund så att säga, med namn på min mamma och min pappa och så vidare. Och det uppdagades då så småningom att Alfred Hasse som bodde nere i Karlsruhe var min far. Det förstod han ju, men jag ville ha ett bevis, och så småningom kom det upp ett fotografi av honom som ung officer som jag hade ett identiskt likadant. Som du hade fått? Som jag fått genom min mamma så att säga. Och då fanns det inte så mycket tvekan om den saken. Så vi träffades på Lidingö där jag bodde då. Men det är svårt att få en far när man är 32 år gammal och redan lever sitt eget liv och har sina barn och har skapat sig en tillvaro. Men det var ju skönt ändå att veta vem man kom ifrån så att säga. Han visste inte att du fanns innan det här kom? Ja, det är väl tveksamt kanske. Och sen blir det att man bestämmer sig för att antingen fortsätter man en relation eller så gör man det inte. Och jag bestämde att jag inte ville fortsätta relationen. Så att vi har väl inte så mycket kontakt med varandra. Vi hör av varandra då och då, födelsedagar och sånt där. Men vi har inte träffats på väldigt många år. Nu ger du intryck av att vara väldigt sådär trygg och mogen och du har gjort en inre resa, får man en känsla när man lyssnar på dig. Vad betyder det för dig att växa upp som du gjorde utan pappa och utan mamma? För tryggheten måste ju ändå komma ifrån din barndom. Jag fick tryggheten genom att jag hade en mormor som var en fantastisk kvinna. Och hon gjorde ju allting för att jag skulle ha det bra på det enkla sättet som hon kunde. För att vi var ju en arbetarfamilj och vi levde ensamma tillsammans. Och hon såg till att hon fick bli portvakt i det huset vi bodde för att inte behöva betala hyra. Hon odlade potatis och grönsaker och blommor och allting ute på gården. Och man fick tidigt lära sig att ta del i allt hushållsarbete. Hon var en utmärkt kokerska, eller kock. Och hon var en bra sömmerska, fantastiska kläder som hon sydde till mig. Och hon gjorde väldigt mycket som har satt naturligtvis djupa spår i mig och i min uppväxt. Men nu hör det till saken också att hon var ju några generationer äldre än jag. Och hade väl också levt ett liv som kanske var lite kargt innan. Så när jag ser tillbaks på henne och på vårt liv tillsammans så måste jag säga att det fanns väldigt mycket ömhet i hennes sätt att förfara sig mot mig. Och där hon har gett mig mycket trygghet genom att bara ge mig allt det här praktiska som jag fick då. En stark kvinnlig förebild låter det som du hade. Otroligt stark kvinnlig förebild. Hon var ju tvungen att klara sitt liv och klara mig som hon hade fått på halsen så att säga. Och det klarade hon väldigt bra. Saknaden av en pappa, kände du mycket av det? Ja, det gör man ju inte som ung kanske, när man är i tonåren så där och man ser alla andra barn med sina föräldrar och syskon och så vidare. Så klart att ibland kändes det som lite orättvist att inte jag också kunde få ha det. Men vi får ju de liven vi ska ha och man är tvungen att bara leva det livet man får. Det är inte så mycket att välja på egentligen. Och hur mycket fick din mormor uppleva av dina framgångar? Hon fick aldrig uppleva ABBA tyvärr. Hon fick uppleva mina amatörframgångar kan man säga. Och de deltog hon i och tyckte att det var otroligt roligt och fantastiskt att det gick så bra. Hon hade en stor glädje i det. Jag hade gärna sett att hon hade varit med lite längre på vägen. Det hade varit skojigt.
hjärtakt. Idag så är det här länge sedan och du har gjort många andra saker. Du flyttade från Sverige, vilket du då sa var viktigt och befriande för dig att börja på nytt. Och sen så har du också börjat bli oerhört miljöintresserad, eller börjat, det har det varit länge. Håller det intresset i sig fortfarande? Ja då. Att jag flyttade från Sverige, det hade ju sina orsaker. Och mitt miljöintresse kom ju några år senare. Jag håller fortfarande på att aktivera mig i miljöhänseende på det sättet att jag har startat upp min egen miljöstiftelse som heter Stiftelsen Annie Frid Lyngstads miljöfond. Och när det gäller det naturliga steget där jag förut hade ett ordförandeskap för artister för miljö var jag tvungen att avsluta det för det var svårt att bo i ett annat land och sköta det på det sättet som det skulle, för att det skulle vara så bra som möjligt. Men däremot sitter jag i styrelsen nu, det naturliga steget. Så visst håller jag på med det fortfarande, om än kanske på ett annorlunda sätt än vad jag gjorde från början. Det liv du lever där är då ett liv mycket mer privat, men du arbetar med din miljöstiftelse därifrån, eller? Ja, det gör jag. Och även med musiken har du gjort det är så nu. enkelt att arbeta mellan länder nu med alla kommunikationsmedel som finns. Många som sitter och tittar nu kommer att se det här kommer att undra vad det är för liv du lever i Schweiz annars. Jag lever ut på landet, jag lever verkligen ut på landet. På en liten gård och med kossor och bjällerklang omkring mig och Alperna i förgrunden. Otroligt vackert och väldigt stillsamt. Pysslar med min trädgård, väldigt engagerad i det. Tycker det är en otroligt härlig avkoppling. Vandrar mycket i berg, mycket road av att vandra, åker mycket skidor. Lever ett sunt och liv mycket ute i naturen. Jag tänker på Marie Fredriksson och Roxette, för man kan ändå dra vissa paralleller med ABBA. Jag har intervjuat henne också. Hon pratar ju mycket om att hon aldrig hade förstått. Det blev nästan en chock för henne att nå de här framgångarna. Det skapade också en väldig ensamhet. Att hon kände sig ensam i alla de här framgångarna. Ja. Men i Maries fall kan jag förstå det kanske för att hon var ju också ensam ganska lång tid och under en intensiv period med Roxette. Jag har ju alltid haft familj omkring mig så att säga. Marie hade ju ingen familj förrän alldeles nyligen. Det kanske finns vissa paralleller så, men å andra sidan ensam är man i ett stort kändisskap som både Marie och jag har fått genomleva. Därför att det blir ju påträngande att vara så känd. Jag menar, det blir påträngande utifrån andra. Man måste försöka hitta sin sfär där man kan leva sitt privatliv. Man kan inte leva som den här kända människan alltid, det går inte. Man måste någonstans hämta kraft och energi för att orka, om vi ska nu kalla det för, spela den här rollen. Som det ju ändå är att vara ute i offentligt ljus så att säga. Men här måste det ändå ha inneburit att det var en väldig trygghet. Du hade Benny, ni hade ett äktenskap och ni 4 som ändå hade det här gemensamt. Ja. Jo, det är klart att det var en trygghet i detta. För att i den stunden där vi fick kritik så var vi ändå 4 som stod ihop så att säga. Och är man ensam artist nu, är ju inte Marie ensam, men hon jobbar ju tillsammans med Per, men är man ensam artist så är det kanske svårare. Man har ingenting att referera till så direkt. I det fallet gäller det kanske ännu högre grad att vara stark i sig själv och veta vad man ger sig in på och veta att man verkligen vågar det här. För att det är ju att kliva ut i hetluften på något sätt ändå, som jag nu har gjort med det här. Om det nu går bra, för det är det du hoppas på naturligtvis och som verkar vara avgörande för hur du gör i framtiden. Blir det en fortsättning? Ja, det är svårt att svara på nu också, därför jag tycker jag måste få leva lite glädje med att ha gjort den här plattan innan jag börjar tänka på att göra något mera. Jag tycker det är viktigt att åtminstone kunna få njuta lite utav det innan man börjar planera igen, för annars så blir det så stressigt på något sätt. Man måste också kunna vila i det man har gjort efter att det har blivit färdigt. Så det får ju se det. Allting är så beroende utav hur den här plattan kommer att gå. Om folk kommer att tycka om den, om folk kommer att köpa den. Om den kommer att betyda någonting. Det vet jag ju inte än. Jag hoppas att den gör det, för att det är ju verkligen så att jag har gett väldigt mycket ifrån mig själv med den erfarenheten jag har i livet i den här plattan. Recensionerna är inte så viktiga. Däremot är det väldigt viktigt att folk
uppmärksamma det här naturligtvis. För man vill ju gärna att det ska bli en succé, självklart. Jag vill ju gärna att folk ska tycka om det som jag har arbetat med nu. Det är viktigt för mig när jag nu har gjort det här att få erkännande. Men mera då ifrån publiken och från recensenter. Det tycker jag är viktigare. Är du beredd att ställa dig på scenen och möta din publik? Ja, eventuellt. I vilken form skulle du göra det i så fall? Ja, det skulle man kanske tänka på att göra någon konsertturné igen. Men det är väldigt mycket beroende på, skulle jag vilja säga, hur den här plattan går. Jag tar nog beslutet utifrån det.